Oh. Ikväll ska vi fortsätta att läsa. Undrar om de kommer ifrån Karlsö egentligen, va? Men det är lördag den 9 april. Och avsnittet heter Helveteshålet. Det låter väl spännande. Nästa dag gick Storgumsen omkring med pojken på ryggen och visade honom ön. Den bestod av en enda väldig klippa. Det var som ett stort hus med lodräta väggar och platt tak. Gumsen gick först upp på bergstaket och visade pojken de goda betesmarkerna där. Och denne fick lov att erkänna att ön tycktes vara särskilt skapad för får. Det växte inte mycket annat uppe på berget än fårsvingel och sådana små torra kryddoftande växter som får tycker om. Men det fanns minst en annat än fårpete att se på den som väl var kommen upp för branten. Där syntes för det första hela havet som nu låg blått och solbelyst och rullade fram i blanka dyningar. Bara med en och annan udde sprutade upp i skum. Rakt österut låg Gotland med jämn och långsträng kust och i sydväst Stora Karlsö som var byggt på samma sätt som Lillön, Lilla Karlsö. När Gumsen gick ända fram till kanten av bergtaket så att pojken kunde se ner åt bergväggarna märkte han att de var alldeles fulla av fågelbon. Och i det blå havet nedanför honom låg svärtor och ejdrar och kryckor och grisslor och tordmular. Så vackert och fredigt och sysslade med strömmingsfiske. Det här är ett riktigt förlovat land, sa pojken. Ni bor bra vackert ni får. Ja, nu är det här vackert, sa Storgumsen. Det var som hon hade velat tillägga något, men han sa ingenting utan bara suckade. Men om du går här ensam får du ta dig väl i akt för alla sprickor som löper fram över berget, fortsatte han om en stund. Och detta var en god varning, för det fanns djupa och breda sprickor på flera ställen. Den största av dem hette Helveteshålet. Den sprickan var många, många famnar djup och nära på en famn bred. Om någon föll ner här vore det allt slut med honom, sa Storgumsen. Pojken tyckte att det lät som om han hade haft en särskild mening med det han sa. Sen förde han pojken ner på strandbredden. Han fick nu på nära håll se de där jättarna som hade skrämt honom förra natten. Det var ingenting annat än stora klipppelare. Storgumsen kallade dem för raukar. Pojken kunde inte se sig mätt på dem. Han tyckte att det var att om det någonsin hade funnits troll som hade blivit förbytta till sten så borde de se ut på det sättet. Fastän det var vackert nere på strandremsan tyckte pojken ändå bättre om sig och uppe på bergshöjden. Det var hemskt här nere därför att de överallt råkade på döda får. Här var det som rävarna hade hållit sina måltider. Han såg helt och hållet avätna skelett men också kroppar som bara var halvätna och andra som de knappt hade smakat på utan låtit ligga orörda. Åh, det var rent hjärtskärande att se att vilddjuren hade kastats över fåren bara för roskull, bara för att få jaga och riva ihjäl. Storgumsen stannade inte framför de döda utan gick lugnt förbi dem. Men pojken kunde i alla fall inte undgå att se all ohygglighet. Nu gick Storgumsen åter upp på bergshöjden. Men när han kom dit stannade han och sa: om någon som vore duktig och klok fick se allt elände som råder här så skulle han väl inte vila förrän de här rävarna hade fått sitt straff. Ja, rävarna måste väl leva dem också, sa pojken. Ja, sa Storgumsen. De som inte river ihjäl fler djur än de behöver för sitt upphälle, det må väl leva. Men det här är illgärningsmän. Bönderna som äger ön borde väl kunna komma hit och hjälpa er, menade pojken.
De har rott hit över flera gånger, svarade gumsen. Men rävarna gömde sig undan i grottor och sprickor så att de kom inte åt att skjuta dem. Nick, han vill aldrig mena far att en liten stackare som jag skulle kunna rå på dem, som inte ni och inte bönderna har kunnat förbukt med. Den som är liten och klipsk kan allt ställa till många ting till rätta, sa storgumsen. De talade inte mer om detta, utan pojken gick och satte sig hos viltgässen som betade uppe på högslätten. Fast han inte hade velat visa det för gumsen var han mycket bedrövad för fårens skull, och han hade gärna velat hjälpa dem. Jag får åtminstone tala med Akka och Mårten Gåskar om saken, tänkte han. Kanske att de kan bistå mig med ett gott råd. En stund efteråt tog den vita gåskarn pojken på ryggen och gick över bergslätten bortåt helveteshålet till. Han vandrade sorglöst på det öppna bergtaket och tycktes inte tänka på hur vit och stor han var. Han sökte inte skydd bakom tuvor eller andra upphöjningar, utan gick rätt framåt. Det var besynnerligt att han inte var mer försiktig, för han tycktes ha farit illa under gårdagsstormen. Han haltade på högra benet och den vänstra vingen hängde och släpade som om den skulle vara bruten. Han uppförde sig så som skulle ingen fara finnas, nappade ett grässtrå här och ett annat där och sågs inte om åt något håll. Pojken låg utsträckt på gåsryggen och tittade upp mot den blåa himlen. Han var nu så van att rida att han hade kunnat både stå och ligga på gåsryggen. När gåskarn och pojken var så sorglösa märkte de förstås inte att de tre rävarna var uppkomna på bergslätten. Och rävarna, som visste att det var nästan omöjligt att komma en gås in på livet på öppen mark, tänkte i början inte alls jaga efter gåskarn. Men som de inte hade något annat att göra gick de ändå till sist ner i en av de långa springorna och försökte att smyga sig fram emot honom. De gick så försiktigt tillväga att gåskarn inte kunde se en skymt av dem. De var inte långt borta när gåskarn gjorde ett försök att töja sig i luften. Han slog ut med vingarna, men det lyckades honom inte att lyfta. När rävarna härav tyckte sig förstå att han inte kunde flyga, skyndade sig de framåt med större iver än förut. De höll sig inte längre dolda i klyftan utan gick upp på högslätten. De skyddade sig så gott de kunde bakom tuvor och hällar och kom gåskarn allt närmare utan att han tycktes märka att han var jagad. Till sist var rävarna så nära att de kunde ta sats i det sista språnget. Alla tre kastade sig på en gång med ett långt hopp mot gåskarn. I sista stund måste denne ändå ha märkt något, för han sprang undan så att rävarna förfelade honom. Detta betydde i alla fall inte så mycket, för gåskarn hade bara ett par famnars försprång och därtill haltade han. Stackaren löpte i alla fall åstad så fort han förmådde. Pojken satt baklänges på gåsryggen och ropade och skrek åt rävarna. Ni har ätit er för feta på fårkött, rävar. Ni kan inte hinna upp en gås en gång. Han retades med dem så att de blev galna av ilska och bara tänkte på att rusa framåt. Den vite sprang rätt emot den stora klyftan. När han kom fram till den gjorde han ett slag med vingarna så att han kom över. Rävarna var just då alldeles in på honom. Gåskarlen skyndade framåt med samma hast som förut, också sedan han kommit över helveteshålet. Men knappast hade han sprungit ett par meter förrän pojken klappade honom på halsen och sa: Nu kan du stanna, gåskarl. I detsamma hörde de bakom sig några vilda tjut och ett skrapande med klor och tunga fall. Men av rävarna såg de ingenting mer. Nästa morgon fann fyrvaktaren på Stora Karlsön en bit bark instucken under förstudörren, och där i stod inristad med sneda kantiga bokstäver
Rävarna på Lillön är nerfallna i helveteshålet. Ta vara på dem. Och det gjorde fyrvaktaren också. Mossa, mossa på er alla människor och sov gott.